Frode Hanne gästar Åby Travby. Två stycken hästar, varav en häst skapade stora rubriker och den vann V75 i Norge senast i Tool Time som hittade i V64 avdelning 1. Karine Helgesen som sköter hästen. Kan du berätta om det senaste loppet? Vad han gjorde där på Fokus? Nej, jag vet inte. Hon överraskade mig väldigt. Alltså, ja, var lite overklig. Hon är god, men jag visste inte att hon var så god. När hon tappade så oerhört mycket på galopp som hon gjorde i början, vad tänkte du när du stod vid sidan om och såg din häst? Jag hade en häst till i det löpet, så jag bara tänkte att glömte hon och så såg jag på den andra. Och plötsligt så var Tultan där på upplöpet och jag hade inte en gång följt med på hon, så jag blev väldigt chockerad. Man hade ju klockat hästen till en hur snabb tid som helst efter, ja, 1500-1600 meter i alla fall. Hur kapabel är hästen när hon fungerar som hon ska? Väldigt kapabel. Hon är otroligt god och det är bara hälsen som är emot hon. Men allikevel så kämpar hon på och kommer sig upp gång efter gång, så hon är helt otrolig. Hur tror du det går idag när ni möter en så pass bra häst som Nobel Amok? Nej, hvis hon håller sig i trav så är hon mer än god nog i alla fall till att pröva att slå den, så vi hoppas vi håller oss i trav, men det ska vi klara förhoppningsvis. Är det en svårkörd häst? Har hon rätt för att galoppera hästen? Ja, lite från start kanske, och så på upplöpet, men det var många ställen i loppet. Ja, men nej då, hon tror hon är enkel, men Frode är väldigt flink och Tom Erik som plejer att köra är väldigt flink också. Det går bra. Hur är magkänslan sammanfattningsvis? Du ser lite nervös ut. Jag är alltid lite nervös när den här snunnen ska gå. Även i lopp 10, nummer 7, Draco Brass Minto. En häst som inte har en speciellt bra rad, ändå får han åka till Åby. Är det här en häst som är bättre än raden? Ja, han har galopperat mycket för han kom till oss och lite efter han kom till oss. Men jag tror vi har funnit ut av honom och han är väldigt fin i träning, så han har vi tro på. Är det en bättre chans till och med en Tool Time, Draco, tycker du? Vad sa du? Är det en bättre chans i en Tool Time, Draco Brass Minto? Nej, kanske de har lika stor chans. Stort lycka till då. Jo, tusen tack.